jag har ingen aning om det kommer gå för mig i Talang. Det är totalt, nej, ingen aning alls. Hej! Hej, vem är du? Jo, jag heter Rebell Robert. Okej. Vad sysslar du med? Jag är trubadur. Mm. Vad ska du köra för någonting för oss här idag? Jag tänkte framföra en visa av Birger Sjöberg som heter Trösta glaset. Härligt. Kör igång. Tack. Han har slagit ett par gånger på de där strängarna, va, under 22 år. Oj, oj, oj. Tara försann och viran kring skulten en tanekrans. Så ger jag mig ut och firar, fick kära min lugna sans. Gå bunch där det står i muggen, så ljuvlig och tjock och grann. Du liknar en gud luggen som glänste när månen brann. Jag tycker den är jättebra. Det läppar små som sade på hemvägen ljuvlig natt. Jag vånade att det jag hade för att du är mild och glad. Jag fallade sorgsen blev. Bra! Rebell-Robban, som inte var så rebellisk. Nej. Pinsamt då, Robban. Ja. Gatumusikanter för mig. När du sa det så tänkte jag direkt att det kommer förmodligen bli ett kryss för mig. Men jag undrar om du är undantaget som bekräftar regeln. Jag tycker att det här lät väldigt bra. Oh, tack så mycket. Jag tycker du gjorde jättebra. Ja, Robert, du har ju förgyllt många sena fredagskvällar och nätter på väg hem från krogen på Slussens tunnelbanestation för mig. Då lät det aldrig så här, vad jag kan minnas. Jag är nästan ännu desto gladare att du gör det nu. Ett stort ja från mig. Tack så jättemycket. Ja, då röstar vi. Då röstar vi. Ja, Henrik Sjöstedt. Tre ja. Ja, jag vill bara säga, jag tycker du ska gå vidare. Nästa gång så skit i den där kepsen. För det är rätt trevligt att se dina ögon. Tryck loggan på bröstet, vad som helst, men ja, inte ha keps. För vi vill gärna se dina ögon, för de är fina. Tack så hjärtligt. Tack så hjärtligt. Tre ja, välkommen tillbaka. Det kan ha varit något historiskt, visst. Ja, det handlar lite grann som jultomten. Sådär som man har minnen till när man var barn. Ja.